Okay, I threw Spider-Man. Thank you for benching there. Jeg kan bare snøye at kistene kommer etter. Shit. Nothing to see here, mo. Du sier så, man. Jeg Yes. tår han akkurat slier det, gud. Hei! Hei, hva er det nere? Her sier man. Hva er det her inne? Ei, no! Hvor slår vi her? Forget du det her. Hvor slår vi der innan? Jeg vet ikke kvoselek. Okay, det hva er det? Hei, her er jeg. Hey, nej, Spider-Man! Ouch! Åh, jeg sprakk på, jeg vet ikke hvordan jeg tenker. Så jag ser ut att det får jag. Simon, bare all ut effekten du høster deg. Vad? Simon. Han er det. Vad är den bästa Spider-Man ägaren egentligen? Vad är? Apparently some connection problems. Yo, så är det die. Flint and Steel. Shit. Ja? Jag kan leva. No! Cash du? Är det nere i vattnet? Don't do it. En traka. Det gör. Kom att vi har smart det. Att vi var det. Hej, kan det för bobbla? Jag svär tacka. Det är spirit! Det är spirit, man ser blöjor på... Du fräter du ens för. Titt! Jag såg inte när jag sapeblöjor som flickar runt. Och under sapeblöjor det kom bara knappt en creeper. Nej! Oh. Åh nej! Du, jag ska komma ner igen till det kom. Han har det lugnt. Stäcka är det nättemälle, eller? Det får inte lysa något gal. Jag fick inte det på istället, ja? Ja? Alltså, pröv hick nian ett torn och när är allt möjligt där uppe. Här är tjebura på den här blott i New Year. Nu kan fängas. Och här är så träja på den här, jag vet inte. Det tar han ner. Okej, Nessie, är du klar till att höra Levis djupast och hemligheter? No, Ja, Simon. ja. This is the day I'll confess the love to... Levi! Levi! Ja. Captain. Du vet tror jag ska. Captain. Ja, nej, jag får inte att det är husdjur. Don't. Kan det? För in i ett husdjur. Nej. Don't. No! Brutal! Okej. Det minns att träffade självan. Oh, the brutality! Simon, kom här! Och Levi! Ja, tack för det. Och Levi, ett tier 2. Och... Okej, ett tier 2. Ett tier ice 2. I'm sorry. Vad ska jag fixa mig självan lika? Jag kan inte bli det. T. Kan är det? Det där är så... Kan du? Monkeytron. The Monkey Tron! Monkeytron? Holy shit. Arrows! Ja, bara arrows. Nu, Cassandra? Fireball. Fireballs! Wow! Shit. Det har hon gott säga faktiskt. Wow! Wow. Men så inte bara inte en explosion. Utan, oj, käm då inte en explosion. Ja. Kacke! Måste stadigvæk för att finna Levi imposter. Ja. Jappar han? Jag vet inte det själv. Och en annan är han som kör till smockface. Oh ja. Så vad man? Jag vet jag dock först.
No, no, ew, ikke mjölkina tjadar, nei! Hei, her oppe! Hva er det? It's a bird. Creeper, en fångsle og en angel creeper. The hell? Nei, her. Hæ? Is that there? Ah, en spann, as I expected. I flick Okkar levi imposter og kjølger og person på alla stedene all along. Simon. Hæ? Hva sier du? I want to give you Hva this her pen. oppe? Her! Ja. Ja, her oppe. En håle. Han I want to give you something. levi imposteren, han Ja. verre og kjølger og spåner sånn på alla fri og all along. Ja, jeg sa så blurry. Kjem til. Simon. Simon. Okay, greit. Here. Og jeg vet ikke hvordan du kom ned det. Og grava han igjen. Mwah. Oh, Mwah. I got the guy. Hey man. Yeah, it's to see if let me get lucky tonight. Ew. Oh man. Soon. Okay, Ow. grävan igen är overrated. Det är faktiskt Jag sant. släckskar han igen, jag vet inte. Är det så kunna cashier? Eller nej, bara ben, det är bara faktiskt slut. Det är bara nej. Ska jag tagga då? Yeah, Det there. är det. Hej en hor! What White the hell? Hej tid. pumpkin. Det är hade tja hinner det någon utanför huset tja. Okej. Nej. Hej han inte Jos? Jo. Jo. Det är det. Ne? Oh he... No, it can't be. Well, It smart. Well, Okej, är några mining thing. Det är vi. Lite av det en kropp. It's about to be we don't want that around here. What the hell? En kropp. The fjärr. It's a traffic cake. Det är en kropp. Oh my god, dat ser ut som allt är blå. Tvärkropp. Det skrattar till huvudet av dem. Ja. Put him out of his misery. No. Det kan inte. Ja. Kan jag inte alltid? Kan jag inte alltid? Det var. Misskull. Okej, tid. För lägga bajt utanför det. Och var klar att täcka hororna så känns mycket om ut. Oh, okay. Jag får lägga resten av så här miserable livet. For no reason at all. Ah, creeper! Boom! Ja, fuck. Täck hororna! I'll try! Oh, Oh shit. Alltså, du först ett poinnan vid att duschar hönor ett eller annat. I'm här. Cox. Jo, det är därför... Kom på, där står ett träger i det. Holy shit. it's like- Hej, kan du det? Så jag tittar just när där lilla jag är. Jag råkar leva i imposter. Hade dicklet! Nej, inte dicklet. Ditto. Ditto. Jag läste mycket Pokémon runt. Suck. Fuck, det ligger mycket. Snutch Pokémon. Nej, det var inte. Här är en snutch Pokémon. Här är bara 100 trush. Remember when you used Back in my day! I swear. Remember when you used to be cool? Okej, tid. Ja. Spider-Man! Ooh. Aj, okej. Voice Bara backward too slow, choose man. Spider-Man är. Au! Ja, Simon.